Ryan Roxey är en man som vi ska se på bilden här bakom mig. Där dyker han upp. Han är hårdrocksgitarrist i bandet Roxy 77. När vi får upp lite nya bilder så kommer du notera att Ryan inte är ensam uppe på scen, utan vid det här tillfället så fanns det inte mindre än 18 svenska hårdrocksgitarrister uppe med honom. En riktigt mäktig konsert. Här går en dröm i uppfyllelse för 18 rockälskare. Att få stå på en scen på Sweden Rock och spela med ingen mindre än skräckrockaren Alice Coopers gitarrist Ryan Roxey. Men vi backar till tidigare idag. Då fick de nervösa deltagarna träffa gitarrhjälten som också är deras lärare. Hur kommer det sig att du ställde upp på den här tävlingen? Nej, men jag är alltid villig att lära mig saker och lära nytt hela tiden. Det är liksom... Det är som en utmaning i sig. Mm. Kunde du spela gitarr tidigare? Ja, jag kan spela lite gitarr innan. Men det spelar liksom ingen roll. Man är ständigt i nya härader. Liksom, som det här. Ja. Hur ska du känna att stå på scen med Ryan Roxey? Det är ju supernervöst, verkligen. Jag vet inte varför, men det är det. Så. Jag brukar åka på den här festivalen och spela några få ackord hemma. Men min son hade en elgitarr. Så då tänkte jag med den på att jag skulle lära mig den här låten och komma upp på scenen. Du är den enda tjejen här. Är det en fördel eller nackdel, tror du? Jag sticker ut såklart som enda tjejen. Tycker det är jättekul att visa att faktiskt tjejer också kan stå på scenen och rocka. Via en videoblogg har han lagt ut rockklassiken Schools Out till de tävlande. De har därefter fått skicka in en film på sig själva där de spelar låten. Sen har en jury bestående av bland annat Ryan Roxey själv valt ut det 20-tal vinnare som idag står på scen. The whole reason behind this Live Your Dream campaign is to get these guitars in people's hands, inspire people to play guitar, because I'm an old schooler. I grew up with rock stars, posters on my wall, and I basically want to pass the torch of rock and roll on to the next generation. So I'm excited to get up on stage with them because I know that they're living their dream as well. Och det blev den enda kvinnan på scenen som tog hem storvinsten. Vilken kick liksom att se alla människor. Jag tror inte det skulle vara så mycket folk nedanför scenen. Det är helt galet. Jag vann gitarr! Jag slipper låna sonens. Nu ska jag börja spela på riktigt. Ja, vi har stått här och spelat lite luftgitarr under det här inslaget. Naturligtvis en fenomenal upplevelse för alla som är intresserade av hårdrock. Det vi undrar nu är om Jenny har spelat någonting på sin nya gitarr. Jenny, hallå, ja? Ja, hallå, hallå. Du, det såg ju fantastiskt roligt ut detta. Har du spelat någonting nu på den här vinstgitarren? Jag var ju tvungen att gå hem och spela Schools Out och prova den nya gitarren, och det lät fantastiskt. Det lät riktigt, riktigt bra. Ja, det gjorde det. Du, på något sätt när man ser de här bilderna på dig och alla de här hårdrockstecknen och så, det känns lite grann som att det är på en sån här hårdrockscen som du egentligen vill stå, Jenny. Jag har ju alltid stått i publiken, så det var ju ultimat att få ställa sig på scenen den här gången. Ja. Det var en jättehärdig känsla. Får jag fråga vad du jobbar med i vanliga fall? Jag är systemekonom på Jönköpings kommun. Ja. Det är så att jag sitter på ett kontor hela dagarna, så att det här var lite annorlunda. Ja, det förstår jag. Men har du lite grann umgåtts med planer på att kanske skippa och vara systemekonom och istället ta det här gitarrspelandet på allvar och bli en hårdrocksgitarrist helt enkelt? Jag tror jag får hålla det mer som en hobby, och det är väl det som är så roligt, att man kan ha intressen som skiljer sig så från arbetet. Ja. Men jättekul. Härlig känsla. Faktum är, Jenny, att vi har den här filmen som du skickade in till den här tävlingen. Ska vi titta lite grann på den, hur det ser ut? Ja. Och då kommer den här. Ja, man ser ju på de här bilderna att du har ju det i dig, Jenny. Du kan ju det här med gitarr. Jag får ju öva nu från 17 och säga att jag blir ännu bättre. Ja, men jag måste också fråga dig, för du har ju spelat på din sons gitarr innan. Vad tycker sonen om att ha en mamma som står uppe på en hårdrockscen och liksom röjer loss? Ja, första reaktionen var väl pinsamt, men sen så blev han nog ganska stolt över att ha en mamma som vann en Gibson uppe på gitarren, eller på Sweden Rock. Så att, ja, han tycker det är ganska coolt nu. Han tycker det är coolt nu? Hur gammal är? Vad heter han? Oliver heter han är 15 år. Mm.
Det är ju en känslig ålder. Jag tänker, jag fick precis bilden av att jag själv skulle gå upp och ställa mig på en scen och hur mina barn har reagerat. Oh, det har blivit, ja, visst. Jenny, om det är så att du fick önska en låt som vi skulle avsluta den här Landet runt-säsongen med, vilken låt skulle du välja då? Ja, ska vi ta Schools Out? Ja, vi tar Schools Out. Den passar ju superbra. Jag. Jättebra. Missa inte det då. Vi kör det om en liten stund. Ja, kanon. Jättebra, Jenny. Tack så mycket. Hej. Hej.